Wow, ja då har jag varit och dansat Lindy Swing på Sprallen. Det var premiär ikväll, eller idag, 15-20. Och över klockan 8 kanske, men jag gick i alla fall vid 8 tiden för jag var helt slut, för jag var där redan klockan 5. Och det var jättebra premiär, det var mycket, mycket folk. Solen tittade fram. Efter regnet så kom solen och det var jättelyckat, verkligen kul. Sen när jag skulle upp där från Eriksdalsbadet, liksom den här långa, långa gången man går upp backen. Då hade jag min sparkcykel och knatade på där. Då sitter det, eller står rättare sagt, en kvinna i mitten av gången där och på sidan av, ska vi säga, för att vara ärlig. Och hon har massor med smycken som hon säljer. Och det var jättebilligt. Karo har svårt för att gå förbi. Jag tänkte, jag måste titta. Det var så billigt, jag måste titta. Och titta, det gör man ju med ögonen. Köpa, det gör man ju på något annat sätt. Så de här var ju super, super läckra. Och 15 kronor, ja, det var de ju värda. Och sen så hittade jag den här. And I just love it. Den är så snygg. Det är fjärilar, förstår ni. Ser ni det? Oh. Wow. Oh. I'm happy. Yes. Så 30 kronor. Och det är precis så mycket som Sprallen kostade ikväll. 30 kronor kunde man swisha in eller bara lämna över. Och dansa i flera timmar. Och det har varit så härlig Valborg. Okej, jag är hemma och jag är trött. Jag ska upp och jobba tidigt, så det är nog dags att knyta påsen, tror jag. Ja, kanske jag ska sy lite. Vi får se. Jag vet inte riktigt ännu. Ta bort smink och fixa sig lite. Sjunga kanske. Sing karaoke. I smul, du vet, där, i mobilen. Det kanske jag ska göra. Det känner jag faktiskt för. Ja. Ha en härlig Valborg allihopa.